Ja, en smäll mot foten i premiären mot Norrköping gjorde att du var borta i stort sett hela våren. Hoppade in mot Örebro i sista matchen innan VM-uppehållet. Men nu, Alexander Nilsson, känns du i full slag, eller hur? Ja, men det tycker jag. Nu har jag fått 2,5 veckor här efter uppehållet också, så att jag har varit med på alla pass och det känns bra. Du ser oförskämt pigg ut också. Är det för att du har kunnat liksom komma igång och väcka hela kroppen under våren och med rehab och så? Nej, men det är ju dina ord, men det tar jag som en komplimang. Men nej, men det är ju så, man behöver kontinuitet i träningen. Under våren var det som det var med min fot. Jag hade ju tid att bygga upp och stärka kroppen i övrigt, och nu när man får 2-3 sammanhängande veckor så brukar det gå ganska snabbt för mig att komma i form. Så att, nu har vi inte spelat så mycket matcher än då, men jag hoppas, det ska jag se fram emot imorgon. Ja, det var ju över en månad sedan BP spelade match i Allsvenskan och du själv också mot Örebro. Blev 0-0 där. Vad har ni lagt fokus på nu under träningarna som varit sedan dess? Till att börja med var det väl att få igång kropparna liksom från ledigheten. Men nu har vi fokat på att, det är ingen hemlighet, vi vill ju göra mer mål liksom. Så att mycket kombinationerna uppe och mer hitta varandra där ute. Och så att vi tillsammans försöker skapa saker och springer för varandra och sådär. Men det har sett riktigt bra ut, framförallt den här veckan. Så att, men jag tror det känns bra. Och du som offensiv spelare kan ju vara riktigt nyttig när det gäller att göra mål. Vad har du själv för liksom, ja, mål, höll jag på att säga, med att göra mål i år? Jag är väl kanske ingen erkänd just målskytt, men jag tror att jag kan öppna upp ytor för många andra genom att vi behöver nog fler som springer lite utan boll och sådär och inte spelar på första löpningarna, och fler som gör det för varandra, och vem som gör mål spelar ingen roll, bara vi gör det tillsammans, och det är det vi ska göra i år. Läget nu innan omstarten är ju BP på en kvalplats, 14:e plats. Dalkurd som vi möter nu är 2 platser bakom, 5 poäng efter. Viktigt att vinna en sån här match och öka det avståndet. Ja, men det är ju dumt av mig att stå här och säga att det inte är en viktig match. Det är väl klart att det är det. Det är ju en konkurrent där nere. Nu har det ju som sagt varit uppehåll precis. Man vet ju inte riktigt vart man står. Det vet ju inte de heller förmodligen. Så att det är klart att det är en viktig match och vi går för 3 poäng. Ingen snack om saken. Det är 2 veckor kvar till transferfönstret öppnar, vilket gör att ingen av klubbarna kan slänga in en ny spelare, men du blir lite som ett nyförvärv också med tanke på att du var borta i stort sett hela våren. Hur ser du själv på att vad du kan förändra eller göra BP bättre? Ja, nej, men det är väl lite som jag sa, jag hoppas kunna bidra med att lite snack där ute så vi får ihop våra lagdelar, gör saker tillsammans. Jag kommer ta mina meter som jag alltid gör liksom, och så hoppas jag kunna bidra lite där framme också såklart i kombinationsspelet, och så vi sätter dit några. Vad tror du blir för resultat mot Dalkurd? Så ska man aldrig säga, men vi kommer vinna. Tack så mycket.